kör! Nej, inte du igen, Maggan. Maggan, för helvete. Jag ska hålla på. Fan, jag pallar inte mig där. Rullar det, eller? Ja. Okej, då gör vi så här. Vi ska gå ut ikväll. Vi ska festa lite. Vi har gjort varsin tatuering, jag och Maggan. I love you, Maggan. Och Maggan har ju älskat det också. Ja, det säger det. Vi är lite på vår balkong här nu och festar lite. Dricker lite öl och sen ska vi käka lite kött. Det är gott. Sen efter köttet så ska vi dricka lite till. Det blir lite Coca-Cola i huvudet. Efter det ska någon jävligt köra och knäcka down. Vet inte vem än, men det kommer det någon i alla fall. Efter det, ja det är också sen vi ska festa låt i alla fall. Stå lite och dansa, det vet jag. Tränar på lite mus. Jag tänkte köra lite parbyte i natt. Annars så får jag nöja mig med lilla Maggan här.